35 grad. Hörs jeden dag. Flickarna krakan. Jag satt häromdagen och läste min tidning, en dag som många andra förut. Och jag tänkte på alla de drömmar om dröm som en efter en tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skadskjuten kråka i famn. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Hon springer med fladdrande lockar, hon springer på taliga ben. Och hon bönar och ber, hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Sommer, 35 grad rasen. Kommer ofta mat och tvättsätskis baden. En annan år var det knallig. Så, bra jämlik. Kolleg var det schön här till restaurang och två bad in zum Netz geht's ein. Tschüss! Mein Sohn hat gesagt, ich muss jetzt Sonne. Flammkuchen und eine Riesentelle. Oh, Flicken ist liten und eine Sohre so ljus. Meine Sohre so flammkande rör. Oh, Kroken ist klumpig und kraxande svart. Om en stund ist den alldeles död. Men flickan hon springer för livet och sen skadskjuten kråka i famn. Hon springer mot trygghet och värme för det som är riktigt och sant. Hon springer med tindrande ögon, hon springer på taliga ben. För hon vet att det är sant det som pappa har sagt. Finns det liv för det är aldrig för sent. Jag började darra i vånda och skräck. Jag skakade av rädsla och skräck. För jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För min hopp är en skadskjuten kråka och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig än. Som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med hjältande hjärta. Jag springer på taniga ben. Och jag bönar och ber. Fast jag egentligen vet. Det är redan alldeles för sent. Så fint så. Trevlig sommar. Das ist Sonnenuntergang zu. Sehr bekannt. Nur ist schön. Vorher ist er gerade an seinem Bettlein vorbeigefahren. Nur ist schön. Das ist bekannt in der Schule. Jetzt ist es so heiß. Heute ist 35 Grad. Jetzt kann ich wirklich Pool genießen.
Und heute kann ich auch ein bisschen abgelehnt, nicht so gerne, aber einmal pro Tag. Hier dicht die Kräuchte. Ja, das ist gut. Das ist wie Dusche, aber es ist sehr, sehr, sehr modern. Aus dem da kommt das jetzt Wasser. Und in dem schwarzen Rohr ist das Wasser aufgewärmt. Das heisst, es ist nicht ganz eiskalt. Und hier drin wird es aufgewärmt am Tag. So, jetzt ganz warmes Wasser in der Arme. Genieße. Schöne Sonne, schönes Wetter. Trevlig sommer.